Hej och välkomna till Sarps speltips! Idag är det ett specialprogram som vi kör. Det är därför jag närvarar för vi har nämligen UFC Sweden knackandes på dörren, och dessa två herrar som ska ta hand om huvudmatchen. Det är Alexander Gustafsson och Anthony Smith som ska upp i buren, och det är de två vi ska diskutera idag, eller hur Sarp? Det stämmer. Det stämmer. Vad roligt att jag får vara med i ditt program. Det är faktiskt kul. Jag brukar ju göra programmet ensam hemifrån, men nu får jag dra hjälp från en riktig programledare. Exakt. Eh, oh, det var jag inte direkt ödmjukt. <laughs> men jag måste vara stolt över det jag gör. Hur helst, det här programmet presenteras av Betfair och vi har ett par magiska erbjudanden som inte går att säga nej till. Jag droppar en liten teaser vilket är 450 kronor riskfritt. Och då är det verkligen understruket riskfritt. Men vi går in till eh, matchen. Ja. Hur tänker du? Sarp? Alltså det här är en väldigt bra match. Det är två killar som precis har gått match om titeln. Alexander mötte Jones i vinterast, det gick inte vägen. Och Anthony Smith mötte Jones i mars. Och den matchen gick alla fem ronder, men han blev totalt dominerad. under fem Så Det är två killar som måste repa sig efter sina föregående matcher. Och därför är det väldigt intressant. Man får se vem det är av de här två som ska hålla sig kvar i den absoluta toppen. Och Vad tror du? där då, då? Vem är det som kommer klara av det och varför? Tittar man rent tekniskt, vad de har presterat så har ju Alex klart fördelar i den här matchen. Han har mött de bättre namnen, han har bättre segrar på sitt rekord och han har varit lätt under mycket längre tid än Anthony Smith som egentligen gör sin fjärde match nu, lätthungvikt så Han är inte van vid den här viktklassen, egentligen. Och Jag tror faktiskt att Alexander Gustafsson kommer att vara väldigt sugen på att vinna, speciellt i och med att det här är på Globen, hemmaplan. Och Att han är sugen på att vinna, det är jag ganska övertygad om att även Anthony Smith är. Så, är det ju. Så vad är det som gör, som gör att Alex vinner då? Det är de här tekniska fördelarna som man har i den här matchen. Anthony Smith är en stående fighter, han är lite av en brawler. Men det finns ingenting i hans fighting fightingstil eller fightingkunnande som är bättre än det Alex har. Det som är intressant för den här matchen, jag har lyssnat på många experter prata om matchen. Och det man säger om den här matchen det är att Alexander har den motivationen. Det är det enda som man tar upp när det kommer till nackdelar för Alex och är det det enda som finns att prata om när det kommer till Alex nackdelar? Då, ja, då, då Men, det talar för att det är ja, klasskillnad, egentligen, när det kommer till teknik. Klasskillnad, erfarenhet, det är ju fakta som vi inte kan ifrågasätta riktigt. Mm. Men motivation är en stor faktor ja. i sig. Vad tror du själv om den? Kommer Ma det vara en faktor mm. som kommer drabba Alex Alex eller kan hota i det här? Då. Man baserar ju det här på att Alex har förlorat sin tredje titelmatch och vad har han mer att fightas för? Alex har ju själv sagt att eh, han tar match för match, och eh, ja, förlorar han mot Anthony Smith... Kan han inte vinna över Dennis Smith, så kanske han inte ska hålla på mer. Men Alex har ju pratat på det här viset ganska länge. nu. Det är inte idag, eller igår han började med det här snacket. Så att Jag tror att det är ett sätt för Alex att bygga upp eh, sin motivation. sitt engagemang för en match. Att intala sig själv att det här är it, att måste vinna. eller så slutar Jag eh, Jag tror inte att han slutar, även om han skulle förlora. Mm. Och Allt det vi har pratat om just nu är i mjuka värden. Jag tänkte att vi ska sätta klona i ja. de tekniska termerna och gå igenom mm. vad kommer att göra så att Alex vinner den här matchen. Hur kommer han ta sig an den här matchen? Alex är ju en eh, bättre striker. Han har en väldigt bra boxning, är väldigt alltså, rörlig och på fötterna, framför allt, men man har snabba händer. Anthony Smith är ju mer av en brawler. Han måste få till något av en tillstånd under matchen för att kunna pricka sådana. Han kommer inte lyckas vinna en ren teknisk boxningsmatch. Däremot har ju Anthony Smith bra sparkar, vilket Alex kanske inte har lika bra av. Men jag tror att Alex kommer vara på tillräckligt långt distans för att inte bli träffad av dem. Pricka, röra sig. Lite som, mot, som han gjorde mot Glover i Globen för två år sedan ungefär om vi jämför med den matchen, så förutser du en avslut, ett avslut? Det skulle kunna bli så. Alex är ju inte känd för att vinna på en ren knockout. Utan tekniska knockouter har Alex massvis av, men Anthony Smith är tuff. Vi ska inte förringa just det att han orkar och kan ta emot väldigt mycket stryk. Det gjorde han mot Jones. Han skulle kunna klara det i den här matchen också. Jag tänker mig att det är någonstans teknisk knockout i slutet av matchen eller på poäng. Poäng är nog det mest säkra kortet i den här matchen. Så det är det vi hamrar fast i? Ja. Seger för Alex är ju det definitiva, och domslut om man vill gå ta ett steg vidare. Det är djuva ord du använder där, seger för Alex. Det ja. hoppas vi för. Ja, men Det är tipset och det tycker jag alla ska köra på, För det är, det är så matchen kommer att sluta. Och Apropå alla ska köra på ditt tips, då tänkte jag gå igenom för er tittare hur ni ska gå tillväga för att dels ta del av den här 450 kronors riskfria spelet på Betfair, samt få trä på sig en sån här underbar jäkel, mm. slå han på käften-t-shirt som sjöngs öppet och vilt och högt på Globen första gången, i Globen första gången de var här. När mötet mötte Tiago Silva. Det var, det var gåshud på ja. den. Och då, då behöver ni göra följande, ni går in på mmabets.se, här uppe, klippet, kommer ni se en länk, det kommer ta er in till den här artikeln. Scrolla ner där till kampanjen Stor grön knapp, där klickar ni. Vilket leder er in på sajten där ni behöver genomgå tre stycken steg. Steg ett, skapa konto. Sen ska ni spela för 450 kronor riskfritt via spelbörsen. Jag kommer till att visa hur det går till. Skulle ni förlora det bettet som ni sätter, då får ni tillbaka 450 kronor och kan ta ut de pengarna. De är inte låsta på något sätt utan förlorar ni, ta ut pengarna och stoppa in dem i kontot igen. Tryck på skapa konto här och därefter så fyller ni i era uppgifter och trycker på gå med nu. Sen när det är dags för att sätta sitt spel så går ni in. Här är det viktigt att observera. Går ni in på Spelbörsen här uppe. Inte odds utan Spelbörsen. Det är en specialmeny som just det här kampanjen eh, gäller för. Därefter går ni in på Mixed Martial Arts och väljer Alexander Gustafsson mot Smith. Och om ni vill följa SARPs tips då klickar ni på den blåa 1,37 100... gånger pengarna och så sätter ni 450 kronor och så placerar ni spelet. Jag behöver upprepa den här fantastiska kampanjen för det är 450 kronor som ni sätter, får tillbaka om ni förlorar. Ni får ju tillbaka om ni, om ni vinner också förstås. Men ni får även en slå han på käften t shirt Oavsett vad som händer Så så oavsett vad som händer så får ni 450 kronorna som ni satte in tillbaka tillbaka in i kontot, ert privata konto, samt en t-shirt. No-brainer. Det gör man hela dagen lång. Det var allt från oss. Sarp. Om inte du vill tillägga någonting. Nej, Alex vinner. Det är mitt tips. Följ det. Följ det. Följ de här 450 kronor riskfria kampanjen. och Ta del av din fantastiska slåan på käften t-shirt, missa för guds skull inte den här matchen! Tack för oss!